Dude, bakgrunnen her stendt 25. December. What? Oh, is it? We were brothers. Prototype commandos in the emerging field of psychic warfare. Fuck that. Jeg ser det for det ligger Twitch. Ska det ja. This is F.E.A.R. Operative Jinsu. Anyone friendly to the U.S. military, Yeah, that- please respond. Så Airport blikker. has been blown to hell. Er det Twitch by? Cleanup crews are killing everyone they find. Spimmish man. I'm hiding in the Svarta mun här. Dude, gantet ut den. I agree we must escape, but for her... Okej, ska vi för Josen 4. Dude. Holy shit. Okej. Jag tänker... Quiz ska kvar klart nu för det. Jeg kjenner en dude bant her. Davy. Kom her. Oh. Sneaky. Ja, på control this ja. Oh my god, dude. Kan du komma in? Dude, there's some... What the fuck, dude? Thanks, bro. Damn thing is rusted shut. Still good on my end. Ha! Stabbed. Christ, you didn't hurt yourself, did you? Hey, sound Shit, off men over. takk salen fra dem mun. Hello? Det er en dude bant her. I Huh? said sound off. Good bit. Ah, Jeg vet ikke hvis duden Jeremy er for å drepe han. did you hear me? Get down here. He's loose. Forget it. You're not getting out of here. Oh shit, det breit bare der. Jeg skal nok drepe han fyrt, Levi. Oh, fuck. Förlåt. Jeg skal ha en fantastisk åpne. Kan ni svara? Wow, shit! Hva? Gott du svara in i free. Du kan ganta det free. Du don't give a shit. Who cares? Levi, what the fuck? Oh, fuck. Good. Jeg gjør jo også vittig, jeg vet ikke hva. Fuck test du mer? Jeg gjør awesome ting. How quickly it all returns to you. Take that. Hurry. Ah! Reloading. What the hell's going on in here? Oh, shit. Damn. Oh, hørte du der, Levi? What the hell's going on in there? Oh, shit! What the hell is going on? Oh shit! Tack så mycket, Kanter. What the hell for it? Okay. Kan Go slowly, Fríði. Du er så awesome med den der freaking crap. Oh shit! Kan du? Satt ikke der? Det fyller vi. Hva er det for noe? Levi, flytte. Flytte. Psychic links. Fuck er det for noe? Gjør det? Hva gjør det? Tåk og kurst. Share? Det minste share? Fuck you, Fríði. Kan ikke takke det opp? Jeg skjer sanns nå. Han freaker meg ut. Jeg vet, kom på gjøre det. Først da. Jeg pinner. Det her inne? I brought a gun in here. Let's go. Just go, Fríði. Come on, man. Oh my god. Oh, sanksticker. He comes through here, we'll tag him. Rotta, drepp han! Oh, kan jeg gjøre? Mm. Men jeg skal bare kvitte så blir valgt. Lotar. Saving. Kom her, Jimmy, Fríði! Boja. Just do, man. Jeg hørte Oh, kan shit. bänka så hororna. Fuck that. Åh, där hände horor! Kvar! Kom hämta mig. He's here. Där är effekt jag med. We got a hostile target. Där vi har öppnat där. Så inne. Prasta luften. I thought about that. Must has more souls.
Jag uppsnackar ginger here. They don't have souls. Oh! Jag shadade där Levi. Nice free. I'm coming. Ja, cheer up. Jag kanske kommer ner. Oh fuck. Han red ner. Sländ inte den där ja. Wow! Levi! Shit det är det. Ja, ta fallt ju. Han dör ju. So bitch. Send backup! Backup all right. Oh shit, it's Rappy Shaw. Dude. Jag shadade där till Rappy Shaw. No shit. Träffa Levi! Yeah! Det är awesome. Vi spaltar inte bara så väl man är med i den mycket där. Du går träffa han. Just for enjoyment. Är det bra? Oh shit! I'm sorry bro, I'm sorry. Overall too. Thanks man. Freaking last stand då. Yeah. Vi checkar det ut. Nej, på jag. Yes dude! Ja, jag kan köpa den serverna. På jag finner något som jag kan. Ja, det är bra det. Alright. Jag hör en attack. Alltid du. What did you do? I don't know man! What the hell's going on man? Oh. Nice. Jag missade liv här. Me first. What the? Oh, don't do there. Oh god, never mind. What? Damn, Fríði. Just die! Han är där. Ow, ow, ow. Fuck at the ner. Au, if I ice it. Jag. Kanske hela med? Huh? Det är faktiskt bruk för dig. Okej. Okay. Before the prison explodes? Let me go, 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 go! What? Det står så skunt åken ut och den där freaking präster. Oh shit! Runs! Jag kommer inte där. Yeah, I'll take you bitch! Oh yeah! Shotgun! Jag ska ha andra vapen. Kan så vara det? Jag måste ha ammo. Fuck, det låter jag för kött! Får jag aldrig liva den? Oh Rank my god! up. Jag fick level. Är det level du gör? Ja, omvärst. Ah! Wow! Shit-ish! What happened man? I'm here for you! Okay, go, go, go! Share the shit. Okay. Don't do that. Orders are to Yeah. hold your positions until the subject is secure or pacified. Rättar det Emma. Här var souls. Oh yeah. Okej, jag ska bara checka. Runs! Här är Nekver. Jag dongar inte Levi. Ja. Vad är henne? Nekver nu. Nere på inte. Att högra, there go! Wow, kan Fuck, sker det där? Slåss du med? Nej, Horrocks trope. Vänta, jag där. Rank up! Thank you. Albaldi, soldier side slide. Särskild effekt. Nu är vi allt! Korsla morsna! Let's go! Nice, Levi. Oh shit, ook shot med.
skjuter tål sånn jeg er. Det är cool, är det? Ska jag köra med? Wow, what the fuck? What's going on, man? Ja, kände vi mer. Ja, jeg kommer. Åh, Toje? Prison Impossible? Demonic growling. Oh my god, dude! Kan jag processa av? Ja, okej det. Okej. Nu kommer vatten. What the hell? Vi hade inte många mening. Vi är knappt under saken någon. Hvis du skulle gjøre noe, vi klarer. Åh, hei. Hei, Levi. Du skott en hötte. Ja, på hatter det. Dudes ligger där. En floddande. Hey man! Holy shit, Zombies! han är blivit decapitated. Zombies! Svim, Levi, svim! Kind of. Oh, fuck this. What? Levi, just. Fett! Hade inte kunnat göra bättre. I'm sorry. Favorite son? Fuck you! Sätta det. Oh my god. Hvor är det? Han har sin favorite son. Damn it, yeah. Åh, så gott.